Kammaren övergår nu till att debattera finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraternas svar på interpellation 171 av Ulla Andersson, Vänsterpartiet, angående Kronofogdsmyndighetens nedläggning av lokala kontor. Och ordet går först då till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, Ulla Andersson har frågat mig vilka analyser jag har gjort av vad försämrad service kommer innebära för de som behöver Kronofogdemyndighetens service, särskilt personlig service, och vad försämrad tillgång till statlig service i Hälsingland och Hudiksvall innebär. Hon har också frågat om jag står fast vid att statlig närvaro ska minska i Hälsingland, om det kommer skapas fler jobb på landsbygden när den statliga servicen försämras. Jag har under 2019 besvarat liknande interpellationer i samma ämne. Frågorna är ställda mot bakgrund av att Kronofogdemyndigheten 2018 beslutade omlokalisera sin verksamhet från bland annat Hudiksvall till Gävle och Sundsvall. Under 2018 beslutade Kronofogdemyndigheten också att flytta cirka 80 årsarbetskrafter från Stockholm till andra orter efter ett regeringsuppdrag. Inledningsvis vill jag åter understryka att regeringens politik ska komma hela landet till del. Både landsbygd, glesbygd och större städer ska kunna utvecklas. Statlig närvaro är en viktig fråga för att hela landet ska både leva och växa. Det är regeringen och samarbetspartierna överens om. Många myndigheter, däribland Kronofogdemyndigheten, ansvarar själva för verksamhetens organisering inklusive sin kontorstruktur. Regeringen ser emellertid att det behövs mer regional hänsyn när myndigheter fattar beslut om lokalisering. Regeringen har därför beslutat om en ny förordning om statliga myndigheters lokalisering som trädde i kraft den 1 juni 2019. Regeringen har också under våren 2019 gett Länsstyrelsen och Statskontoret flera olika uppdrag att ta fram underlag som nu ligger till grund för fortsatt arbete med fokus på den statliga närvaron i landet. För att säkerställa och stärka tillgången till grundläggande statlig service i hela landet ansvarar Statens servicecenter från och med den 1 juni 2019 för en samlad organisation för lokal statlig service där service avseende Skatteverket, Försäkringskassan och Pensionsmyndigheten ingår. Idag finns 113 statliga servicekontor, bland annat ett i Hudiksvall. Med de fyra nya kontor som annonseras i regeringsförklaringen i september 2019 blir det 117 kontor i 110 kommuner. Regeringen har i budgeten för 2020 tillfört medel för att etablera ytterligare kontor och just nu pågår förberedelser för att servicekontoren också ska kunna ge service avseende arbetsförmedlingen. I slutet av december 2019 gav regeringen en utredare uppdrag att föreslå nya orter för servicekontor. För att bidra till ett mer effektivt och förbättrat tillgänglighet ska utredaren också föreslå fler myndigheters serviceverksamhet kan samlas hos Statens servicecenter eller samlokaliseras med servicekontoren. Utredningen ska fokusera på just Kronofogdemyndigheten men även CSN, Lantmäteriet, Polismyndigheten och Trafikverket. Uppdraget ska slutredovisas den 16 november 2020. Och arbetet med att utveckla den lokala statliga serviceorganisationen fortgår alltså. Tack så mycket, och till debatten har även Lars Bäckman, Moderaterna, ansluter sig. Men ordet går först till interpellanten Ulla Andersson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack finansministern för svaret. Och precis som finansministern säger så har vi lyft den här frågan flera gånger, såväl jag som Lars Bäckman från Moderaterna. Och anledningen till att jag har gjort det är ju självklart att vi är väldigt missnöjda men också besvikna med det beslut som har fattats av Kronofogdemyndigheten. Det är ett helt undermåligt beslutsunderlag, inga konsekvensanalyser och huvudtaget skulle jag vilja säga ett väldigt svårbegripligt ställningstagande. Kronofogdemyndigheten har bestämt sig för att lägga ner lokala kontor i såväl Hudiksvall som Mora och Arvika och centralisera sin verksamhet. Verksamheterna och de små lokala kontoren ska flytta till regionala storstäder. Ingen ort eller kommun utan högskola eller universitet ska kunna få ha ett kontor förlagt dit. Det är inte så att det finns uttalat vad det ska vara för sorts högskola eller universitet och vad de ska tillhandahålla för utbildning, utan just att det ska vara en högskola. Dessutom har man bestämt att ingen ort eller ingen kommun utan 28 000 invånare i tätorten ska heller få ha den här statliga verksamheten liggandes där. Man hävdar också att man
måste digitalisera mer, och det kan ju vara bra. Men digitalisering borde ju också kunna innebära decentralisering. I de bristande beslutsunderlagen så kan man ju förstå hur det hela har gått till, men också på grund av det uttalande generaldirektören gjorde i en intervju, att man har fått det politiska godkännande innan man fattade beslutet. Och det här är ju ett beslut då som drabbar Hälsingland väldigt hårt, ekonomiskt utsatta värst. Att försöka få hjälp på plats genom personlig service blir så gott som en omöjlighet, då resorna blir väldigt långa och kostsamma. Antingen får de åka 16 mil tur och retur till Sundsvall eller 30 mil tur och retur till Gävle. Även företagen kommer ju få det svårare att få sina pengar indrivna, och det kommer dessutom att bli dyrare. Förutom att den statliga servicen dras bort från Hälsingland och Hudiksvall och att resvägarna blir längre, så blir det ju också en ineffektivare verksamhet, eftersom avstånden för delgivning, som är en stor och omfattande verksamhet, blir så mycket större och restiden så mycket längre. Men även lokalkännedomen försämras och den lokala och regionala arbetsmarknaden undergrävs. Egentligen så innebär ju beslutet inte ens en besparing, eftersom lokalkostnaderna kommer att bli dyrare, resvägarna betydligt längre och möjligheterna att åka ut på till exempel delgivning försvåras och kommer ta mycket längre tid. Hudiksvalls kommun har försökt att få en dialog med myndigheten i efterhand. För lämpligt nog så verkade myndigheten ha glömt att samverka inför sitt beslut. Den här dialogen som Hudiksvalls kommun har försökt att få ha med myndigheten kan man väl konstatera har varit som att prata med en vägg. Socialdemokraterna gick till val på att förbättra servicen och den statliga närvaron och att öka jobben på landsbygden. Men i det här fallet blir det precis tvärtom. Hela Hälsingland ställs som sagt utan myndighetens närvaro. Och det är därför jag ställt de här frågorna till finansministern. Vilka analyser har man gjort av den försämrade servicen i Hälsingland och Hudiksvall? Har man överhuvudtaget gjort någon analys från Finansdepartementets sida? Vad det kommer att innebära för den som behöver fogdens service? Och jag har också frågat ministern om hon anser till att det här skapas fler jobb på landsbygden, och om hon står fast vid att den statliga närvaron ska minska i Hälsingland. Och tyvärr, fru talman, så verkar det vara så. Jag får återkomma i mitt nästa inlägg med anledning av de dåliga beslutsunderlagen. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tack för finansminister för svaret. Och i den här frågan så är det ju så att jag och Ulla Andersson har jobbat tillsammans och fortsätter jobba tillsammans. Vi var besökte Kronofogden i Hudiksvall. Vi satt ner med medarbetarna. Vi frågade vilka arbetsuppgifter man utför. Jag skulle nog säga att vi så gott man kan tog reda på om det här är ett bra eller dåligt beslut. Och redan när man läser utredningen som ligger till grund för beslutet så ser man att det finns stora brister. Men efter man har suttit ner med medarbetarna, då blir man ännu mer förvånad. Och jag tror att den som har skrivit finansministerns svar här, och som ändå finansministern har stått och läst upp, skulle behöva sätta sig in i verksamheten. Därför att den praktiska konsekvensen av det här beslutet blir alltså att den som bor i Hudiksvall ska ta sig till Sundsvall, till ett kontor, för att sen ta en tjänstebil och åka tillbaka till Hälsingland, uppåt 30 mil. För att sen när arbetsdagen är slut köra tillbaka till Sundsvall. Och sen efter det åka hem till Hudiksvall. Det är dåligt ur arbetstidssynpunkt. Det är dåligt ur medarbetarsynpunkt. Det är dåligt ur miljö- och klimatsynpunkt. Och det är svårt att se någon besparing. För att i det här utredningen som finns så har man ju inte sagt att man ska säga upp någon. Man ska inte ha någon färre medarbetare. Utan enda konsekvensen av det här blir att det blir försämrad service för alla de som bor i Hälsingland. Det blir sämre lokalkännedom, det blir sämre personkännedom. Ur alla aspekter blir det sämre. Och fru talman, det blir ingen besparing. Därför att de här personerna som jobbar i Hudiksvall behöver naturligtvis en kontorsplats i Sundsvall. Och jag kan upplysa finansministern om
att det är så dyrare lokalkostnader i Sundsvall än vad det är i Hudiksvall. Så det finns ingen besparing. Och när finansministern har skrivit under det här svaret till oss, där man säger då bland annat att man ska använda statens servicecenter. Men de arbetsuppgifterna är det ju inte vi pratar om. Det är majoriteten av de här jobben som utförs. Utan det är precis som Ulla Andersson säger. Det är delgivning och det andra verksamheter. Det kan vara fastighetsförsäljningar till exempel. Det innebär till exempel att den som ska buda på en fastighet, det var också väldigt klargörande när vi var på besöket i Hudiksvall. Den som ska buda, därför att det sker ju då på Kronofogdens lokaler. Det betyder alltså att man måste ta sig till Sundsvall. Den som är i behov, den som är så att säga skuldsatt och behöver komma i kontakt med Kronofogden, kanske inte ens har pengarna sen att ta sig till Sundsvall. Det är naturligtvis därför de här personerna finns i Kronofogdens register. För att de har en väldigt dålig ekonomi. I en tidigare IP-debatt så sa finansministern: jag kan inte styra myndigheterna, regeringen kan inte bestämma kontorslokaliseringen. Nu har jag noterat att regeringen har gjort en överenskommelse med Centerpartiet när det gäller Arbetsförmedlingen. Där man i regleringsbrev har sagt till Arbetsförmedlingen att man ska finnas närvarande i hela landet. Så uppenbarligen är det så att finansministern och regeringen är, behöver inte vara viljelös. Utan man kan beordra sina myndigheter i regleringsbrev att agera. Och var det så att finansministern tyckte att det här var en viktig fråga, att det skulle finnas en god samhällsservice i Hälsingland, så kan man alltså i ett regleringsbrev agera precis på samma sätt som man har gjort med Arbetsförmedlingen. Så min enkla fråga är, kommer finansministern att agera? Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, väldigt många av de synpunkter som Lars Bäckman och Ulla Andersson framför är ju synpunkter på saker som vare sig Sveriges regering eller Sveriges riksdag styr över, utan som Kronofogdemyndigheten själva styr över. Och de frågorna tror jag är bäst lämpade att ställa till Kronofogdemyndigheten och dess generaldirektör. Och där finns ju goda möjligheter för riksdagsledamöter att på olika sätt göra det. Till exempel om personer som arbetar i Hudiksvall och ska utföra arbete i Hudiksvall först behöver åka till, om man då arbetar i Sundsvall, behöver åka till kontoret i Sundsvall för att sedan åka tillbaka. Om man har arbetet organiserat på det sättet på Kronofogdemyndigheten eller inte, behöver man naturligtvis diskutera med Kronofogdemyndighetens generaldirektör. Jag kan berätta från min erfarenhet när jag var överdirektör på Skatteverket att så jobbade vi i alla fall inte på Skatteverket. Frågan om, det här är ju två frågor. Det ena handlar om arbetstillfällena, det andra handlar om servicen. Där är det så vad gäller servicen att det är ju i genomsnitt tre besök om dagen på Kronofogdemyndighetens kontor i Hudiksvall, och det har varit en stadigt minskande antal besök. Här för ju nu Kronofogdemyndigheten intensiva diskussioner med servicekontorsstrukturen och möjligheten att ingå i servicekontorsstrukturen. Och det är också en av de saker som den som tittar, personen som ska titta över servicekontorsnätet, också en av de myndigheter som man tittar närmare på möjligheten att ingå i det nätet. Och där finns ju ett kontor för, servicekontor finns ju också i Hudiksvall. Så om det är så att Kronofogdemyndigheten ingår i den strukturen, ja, då är det faktiskt så att servicen för personer i Hudiksvall inte försämras utan faktiskt tvärtom kan förbättras eftersom de har bättre öppettider än kontoret, än Kronofogdekontoret i Hudiksvall. Tack för det. Då är det Ulla Andersson, interpellanten. Varsågod. Tack, fru talman. Visst kan inte finansministern styra över om personalen i Hudiksvall ska behöva åka till Sundsvall på morgonen eller inte. Det förstår vi också. Men det är ändå så att finansministern har godkänt det här beslutet redan från början på de här bristfälliga beslutsunderlagen som har funnits. Helt utan konsekvensanalyser.
Jag har inte hört någon gång förklara hur man ens har kommit fram till att det måste vara 28 000 invånare i tätorten för att Kronofogdemyndigheten ska ha sin service där. Jag har inte hört någon gång förklara varför det måste finnas en högskola i kommunen för att Kronofogdemyndigheten ska ha sin service där. Tittar vi hur det ser ut så kan man säga att Uppsala, där man har ett universitet, där har Kronofogdemyndigheten stora besvär att rekrytera personal. Men i Hudiksvall, där man har distansutbildning från Gävle högskola, där har man inga problem alls att rekrytera personal. Det håller helt enkelt inte ihop det här beslutsunderlaget. Och visst, man har 3-5 spontanbesök per dag i Hudiksvall. Spontanbesök. Men man har ju också helt andra arbetsuppgifter. Som delgivning. 250-300 ärenden i veckan när man är ute på. Och det här är ju ärenden som både hjälper människor som är skuldsatta. För när kronofogden kommer dit så inser man att man har stora problem. Och ibland är det till och med så att man löser ut det hela och kan fixa upp en avbetalningsplan. Nu kommer det ju bli så att det kommer bli längre resor, dyrare kostnader och företag kommer kanske ibland få till och med avstå indrivning på grund av att det blir dyrare att driva in de pengar som behövs för att betala skulden. I Hudiksvall är nästan lika många gäldenärer som i Sundsvall. Och ändå är det en självklarhet att det är just Hudiksvall och Hälsingland som ska stå utan servicen från Kronofogden. Och man kan ju säga att det är lite av en diskriminering både mot borgenärer och gäldenärer om ett så pass stort landskap som Hälsingland blir utan kronofogdkontor. Till exempel har Småland 4 kontor. Skåne, som är väldigt litet i ytan, har 3. Halland har 2. Bohuslän har 2 om man räknar in Göteborg. Och till och med ett litet landskap som Blekinge har ett kontor. Och det tycker jag de ska ha. Men jag tycker också att Hälsingland borde få ha det. Det är väl egentligen så här, och det tycker jag vore fint om finansministern kunde säga. Ja, vi har godkänt det här beslutet och därför kommer det att ligga fast. Istället för att gömma sig bakom Kronofogdemyndigheten. Man kunde också, tycker jag, erkänna att de här beslutsunderlagen kanske inte var så bra. Och vi har fattat ett flertal beslut efteråt där vi försöker få myndigheterna att inse att de ska vara placerade runt om i hela landet. Då kanske man kunde uppdra till Kronofogdemyndigheten att titta över det här beslutet en gång till. Eller som Lars Bäckman säger, titta över regleringsbrevet och ge en tydlig styrsignal om att nu får ni nog ta en annan väg här. För digitalisering kan lika gärna innebära decentralisering och en verksamhet som dessutom ska bli dyrare av en flytt borde ju inte vara något som en finansminister gillar. Så jag tycker att det finns hur många anledningar som helst att ändra det här beslutet. Det finns inget som säger att det här beslutet är bra. Så jag rekommenderar återigen en läsning av de undermåliga beslutsunderlagen, av de politiska inriktningsbeslut som regeringen har tagit och som går på tvärs mot det här beslutet. Man kan ändra sig. Det kan också bli bra. Och det skulle bli himla bra för Hälsingland. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, om man vill att det ska finnas en god samhällsservice i hela Sverige. Om man vill att det ska finnas en statlig närvaro i hela Sverige. Om man vill det. Då ska man naturligtvis agera som regering och minister. När myndigheten går emot den viljan. Eller, fru talman, så är det så att man tycker att det är bra. Men stå upp för det då, precis som Ulla Andersson säger. Det är 5200 gäldenärer som berörs av det här beslutet i Hälsingland. 5200. Sundsvall har obetydligt fler, eller en liten högre, eller om det var samma kanske, men det var ungefär likartat. När det gäller fastighetsförsäljningar, som jag sa i mitt inlägg, då sker det ungefär en fastighetsförsäljning en gång i månaden i Hudiksvall med 4-6 försäljningar, där man måste vara på plats. Man måste vara på plats. Det är klart att det blir en försämring om man sen måste resa till Sundsvall. Men jag tycker ändå finansministern kan ge uttryck för om man tycker det här är ett bra eller dåligt beslut. Går det här i linje med regeringen med samarbetspartiers ambitioner där man säger att staten ska ha en hög statlig närvaro?
går i linje med regeringsambitioner. Stå upp för det då och säga att ja, men vi tycker det är bra att Kronofogden lämnar Hälsingland och 5200 gäldenärer får längre till sina myndigheter. Stå upp för det. Eller säg, nej, vi tycker inte det är bra att det blir en sämre statlig närvaro. Vi tycker det är dåligt att det blir en sämre statlig service. Precis som ni agerat i Arbetsförmedlingen. Därför att där har vi, så vitt jag har förstått det, gått ut en tydlig styrsignal från regeringen. Där man har sagt att ni ska inte lägga ner kontor, ni ska till och med öppna kontor. Det ska finnas en statlig närvaro. Så jag skulle vilja veta, tycker det här finansministern att det är ett bra eller dåligt beslut? Tack. Tack för det. Ordet går då till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, låt mig vara mycket tydlig mot Ulla Andersson. Det här är inte ett beslut som godkänns av regeringen eller inte godkänns av regeringen. Kontorstrukturen är någonting som Kronofogdemyndigheten fattar självständiga beslut av. Så är det ett beslut som regeringen har godkänt, svaret är nej. Detta är självständiga beslut för generaldirektören. Vilka riktlinjer som Kronofogdemyndigheten har för sin kontorstruktur är generaldirektören bäst skickad att svara på. Och där finns goda möjligheter för riksdagsledamöter att ställa de frågorna till myndigheten. Det är inte så att en minister gömmer sig bakom detta, utan det är så här regelverket ser ut. Däremot är regeringen tydliga med att myndigheter, inklusive Kronofogdemyndigheten, ska ge service i hela landet och också att det ska finnas jobb i hela landet. Och där har ju Kronofogdemyndigheten flyttat 80 årsarbetskrafter från Stockholm till andra delar av landet. Till Lars Beckman så vill jag påpeka att Moderaterna under alla de år man satt i alliansregeringen inte la sig i enskilda myndigheters kontorstruktur. Och vi såg också under de åren att statliga jobben i landet krympte. Det är heller inte så att Moderaterna, vad jag känner till, riksdagen föreslår att riksdag och regering ska ta över kontorstrukturen på enskilda myndigheter. Och därmed faller Lars Beckmans kritik tämligen platt till marken. Under den här regeringen så har vi varit tydliga gentemot myndigheter att det ska finnas både god service men också arbetstillfällen i hela landet. Och där kan jag konstatera att i Gävleborgs län där Hundiksvall ligger så har under de senaste 10 åren antalet statliga arbetstillfällen ökat med 10%. Och det är naturligtvis en välkommen utveckling. Jag hoppas naturligtvis också att de diskussioner som nu sker mellan Kronofogdemyndigheten och Statens servicecenter faller väl ut så att det finns möjligheter för medborgare runt om i hela Sverige att ta del av den goda servicen från Kronofogdemyndigheten via servicekontoren. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till just interpellanten Ulla Andersson, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, i regleringsbrevet skriver regeringen att Arbetsförmedlingen ska erbjuda likvärdig service i hela landet för arbetssökande och arbetsgivare. Arbetsförmedlingen ska säkerställa en fungerande verksamhet i hela landet. Så står det i regleringsbrevet till Arbetsförmedlingen. Det är väl klart att regeringen, om den så vill, kan styra hur myndigheter ska förlägga sin service till medborgarna. Och visst är det så att det här beslutet är förankrat politiskt. I alla fall har generaldirektören sagt så innan hon gick ut och talade om att det här skulle ske. Riktlinjer är generaldirektörens beslut, säger finansministern. Ja, så är det ju. Men man kan ju från en regerings sida tycka att riktlinjer är fel. Och ett regleringsbrev påtalar att man inte tycker att en statlig verksamhet ska bedrivas så att orter utan 28 000 människor i tätorten ska stå utan statlig service. Eller att kommuner utan högskola ska stå utan statlig service. Det är inte ett rimligt beslut och det är på tvärsen med vad Socialdemokraterna gick till val på. Och jag tycker att det är märkligt att man inte kan styra bättre utifrån det man säger politiskt.
Jag skulle vilja säga att det är ett svek. Varför ska ett landskap som Hälsingland ställas utan den här servicen? Det drabbar såväl borgenärer som gäldenärer. Det är företag som kommer att få svårare att få ett betalt. Och det är gäldenärer som kommer att få svårare att bli av med sin skuld. Det kommer att öka kostnaderna för myndighetens verksamhet. Och det kommer att öka kostnaderna för de som är beroende av servicen. Man kan decentralisera verksamhet. Och det borde man göra i det här fallet. Hudiksvall och Hälsingland behöver statlig service. Tack. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, ja, det ska finnas god statlig service från alla myndigheter runt om i hela landet. Och Kronofogdemyndigheten är en viktig myndighet och självklart ska det finnas god service. Både digitalt, både med telefon, men självklart också kan det finnas behov av personliga besök. Och där har ju regeringens inriktning med att det ska finnas god service i hela landet varit väldigt tydlig. Det är därför som vi har byggt ut servicekontoren och vi också nu tittar över möjligheten att fler, hjälpa fler myndigheter att också kunna bli del av den här strukturen. Vi har också gjort den här strukturen till en samordnad organisation jämfört med vad tidigare för att på ett bättre sätt kunna utveckla den. Nu säger vi Ulla Andersson att det här kommer leda till en sämre service i Hudiksvall. Ja, det vet vi ju inte utfallet på än. För om det är så att Kronofogdemyndigheten blir en del av servicecenterorganisationen kan ju öppettiderna utökas via servicekontoren. Och då finns det fler möjligheter att göra spontanbesök än vad det gör idag. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 171 av Ulla Andersson, Vänsterpartiet, Kronofogdemyndighetens nedläggning av lokala kontor avslutad. Övergår